Hejsan. Jag har läst en bok som heter Beast Quest, en värld av lag 5. Och det står också Terraskogens vasa här med. Författaren och illustratören heter Adam Blaine. Och den som har översatt denna boken till svenska heter Birgit Lönn. Och ja. Och huvudpersonerna i denna boken är Tom, Elena och så har de två husdjur. Eller inte husdjur, men djur som heter Storm och Silver. Och Silver är en varg och Storm är en häst. Handlingen i denna boken är att Storm, Elena, Tom och Silver, de går och de ska hitta ett recept med en vit blomma som finns i en skog. Eller det kan finnas vad som helst. Och då så märker de att Storm, han har gett under foten, han kan inte gå. Så de måste hitta en ny hästsko. Och de ser en by. Och när de också går in i den byn. Och när de kommer in så är det något typ förvandlas till en... där de har vapen och sånt. Så då går de in till en smed. Det finns också smed. Så när de går in där så behöver de att få en hästsko. Så får de det. Och då så säger hon som är där att Edvik, hennes bror, han gick in i skogen men han kom aldrig tillbaks. Och då så tror att när de går ut tror alla bybor att de är spioner. Och då så börjar de fly, så flyr de, så kom de till skogen. Och där går de in, så ser de att alla djur är gjorda av trä. När de kommer lite längre in, alltså det är helt tyst, stilla och sånt. Och sen när de kommer in, då så tror Tom att det finns människor i träden. Sen har något som hörs jättehögt, så tror de det är Terra. Om ni vill veta vad som kommer hända sen i boken, så får ni läsa. Jag tycker den boken var fantasifull och spännande. Spännande för att man visste inte vad som skulle hända i mitten. Och fantasi för att det fanns trollkarlar, men människor i träd och monster. Okej, det är den boken. 4 stjärnor av 5.